Välkomna till Frihetsnytt och nyhetsanalysen. Idag ska vi prata om de sex senaste och mest aktuella nyheterna på Frihetsnytt. Och vi börjar med en skola i Ulricehamn som har förbjudit energidrycker på skoltid. Varför genomförs detta förbud? Ja, de säger att eh, de här dryckerna de rekommenderas inte till barn. Och I och med att det går barn i skolor så ska ju naturligtvis inte barnen dricka energidryck. Och många elever är beroende av de här energidryckerna. Det är ju slagit igenom enormt. Och jag tycker att det är jättebra att man förbjuder de här energidryckerna. Och framförallt med tanke på alla de negativa effekter har för hälsan. Det är sömnproblem, magproblem, depression och så vidare. Men varför är det ett bra beslut? Ja, framförallt visar det på att det finns ett mod i att sätta ner foten. Man har till och med sagt att man ska konfiskera energiläsk om någon tar med till skolan. Därför att det här är ju storföretag som vill göra våra barn beroende utav koffein. Det är det det handlar om. Och många har ju helt tappat greppet om sin konsumtion av energidrycker och dricker stora mängder varje dag. Och det har lett till en kraftig ohälsa. Och det här är bevisat. Det visar forskningen. Och det är klart att skolan måste sätta ner foten. Det ska inte kunna konsumeras energidrycker bland barn i skolor. Det är en självklarhet egentligen. Ska man jämföra det här i hela landet? Jag tycker man ska genomföra ett förbud i hela landet. Därför att det här är inte bra för folkhälsan. Och det finns mycket annat som man borde förbjuda eh, i, i Sverige också. Vad gäller droger och eh, saker som faktiskt kraftigt försämrar vår hälsa. Men som man ändå inte förbjuder eller begränsar på grund av att det är företag som tjänar massor av pengar på att människor mår dåligt. Jag tänker exempelvis på alla de här opiaterna, eller alla de här lyckopillrarna. Ibland kan de ju naturligtvis vara bra för personer, men många gånger så är de en katastrof. För folk blir beroende av mediciner och droger och andra saker. Men de får fortsätta sälja, för att, för att storföretagen tjänar massor av pengar på dem. Och hur reagerar eleverna själva på det här? Ja, de är i stora drag positiva, för de känner ju av konsekvenserna utav vad de här energidryckerna och hög av det leder till. Vi hoppar över till TikTok som nu bekänner färg. Mm. TikTok gick ut och stoppade alla gåvor till Momika genom att stänga av pengaflödet till mm. Och Varför är beslut beslutet hot mot våra grundläggande fri och rättigheter? Det ska aldrig straffas att man utnyttjar sina grundläggande fri och rättigheter. Och det är precis det TikTok gör nu. De straffar någon som utnyttjar sina ytt sin yttrandefrihet. Och, så, och det är inte acceptabelt att ett företag går ut och gör sådana saker. Och vi har sett alldeles för mycket av det, exempelvis i sociala medier. Och hur ska vi frihetsvänner agera? Vi ska bojkotta de här företagen, vi ska förfölja de här företagen, vi ska lyfta fram de här företagen, vi ska inte köpa i de här företagen. Vi måste verkligen tala det språket som de förstår, och det är att bojkotta dem. Och vi ser mer och mer att människor agerar på det här sättet. Vi har sett flera företag som går ut och försöker politiskt påverka människor, det är inte deras uppgift. Och när människor då slutar att köpa, det är först då de lär sig att eh, det är inte är ett acceptabelt beteende och det är ett hot mot yttrandefriheten att de agera på det sättet. Vi såg glasföretaget Ben Jerry exempelvis. Vi har sett eh, Twitter hur de agerade i presidentvalskampanjen. De ska lägga av och hota vår yttrandefrihet. Och egentligen så borde det vara förbud mot att de här företagen går in och försöker påverka vår yttrandefrihet och ta den ifrån oss. Det borde vara förbud mot det. Mm. Vi hoppar utomlands till London och Londonborna som nu rasar mot ett kontroversiellt beslut om att göra hela staden till en miljözon. Vad innebär det här beslutet att göra London till en miljözon? Ja, det innebär bland annat att man sätter ut 2750 kameror för att övervaka så att alla bilar då klarar de här miljökraven. Och om man inte klarar de här miljökraven då ska man betala en otroligt stor avgift varje dag. 170 kronor varje dag. Eh, och det delas också ut straffavgifter om man inte betalar de här pengarna på flera tusen kronor. Så att det är kopplat till massor av eh, hårda påtryckningar mot vanliga människor. Och hur motiverar borgmästaren det här beslutet? Han motiverar det genom att säga att det är 4000 personer som dör varje år kopplat till luftföroreningar då, exempelvis i London. Och ja, man försöker helt enkelt lyfta fram ett gott syfte för att punga människor på ännu mer pengar. Precis som enligt den här boken Zoon -Si om kriget. Använd ett gott syfte när du går i krig så du får mer människor. Så behöver inte det ha med verkligheten att göra överhuvudtaget. Och det är precis likadant här. Man, det har ingenting med miljön att göra överhuvudtaget. Utan det här är rent bedrägeri. Men vad är den egentliga orsaken? Jag tror ju att det finns flera egentliga orsaker. Men den främsta orsaken, är att man vill punga folk på pengar. Det här får in, man får in massor av pengar. Precis som tullarna i Stockholm. Man ger, man ger utåt sett en orsak, men egentligen vill man bara in pengar. Ännu mer avgifter helt enkelt. För att man inte klarar av att ta hand om de skattepengar man får av invånarna. Så behöver man in mer och mer och mer pengar. Den andra saken, är att man vill skapa rädsla. Alla vet ju att det här med beskrivningen av klimathot och så vidare, att den inte är inte sann. Det är en bluff, det är en gigantisk bluff. Det går inte till på det sättet som de beskriver. De har förfalskat statistik och uppgifter. Men man vill skapa en rädsla hos människor att jorden ska gå under imorgon. Men det finns naturligtvis fler orsaker också som ligger bakom det här. Och hur reagerar Londonborna på det här beslutet? Nej, men de reagerar ju med elskan, naturligtvis. Man har ju rivit ner 300 kameror. Därför att de vill inte acceptera det här. Men jag tycker att fortsätt riva ner kamerorna. Och agera, för det de gör det är att de åsidosätter yttrandefriheten och demokratin i våra politiker. Och det har mer och mer börjar likna den här filmen av Robin Hood. Hur det sitter en liten skeriff och tar människors pengar och folket de Får betala mer och mer och mer och bli fattigare och fattigare och rikare och blir rikare. Sen kan vi säga också att en annan sak som man vill åstadkomma med det här, det är ju ökad kontroll helt enkelt. Mm. Vi går över till USA och Donald Trump. Flera av de här rättegångsdatumen som han ska ha sammanfaller med viktiga valdatum. Och många frågar sig om det här är en tillfällighet eller om det faktiskt är medvetet från maktens sida. Varför gör de så här mot Trump? Ja, de vill ta hans tid. De vill svartmåla honom och de vill att han förlorar massor av pengar. Det är de anledningarna. Mm. Och vad får det här för konsekvenser för Trump? Ja, de har väl hoppats att han skulle bli svartmålad och så. Men eh, han går ju bara från klarhet till klarhet. Hans popularitet ökar ju i en omfattning som man inte trodde var möjlig. Så att för honom har det här bara inneburit eh, positiv, eh, ja, positivt för honom och hans kommande presidentvalskampanj. Vad blir Trumps eh, motdrag? Det är ju att peka på att kejsaren är naken. Han lyfter ju fram att eh, politikerna är hycklare. Och det är mer och mer människor som får upp ögonen för att de är det. Att de bara använder de här eh, rättegångarna som ett politiskt eh, slagträ mot en politisk motståndare. I det här fallet Trump. Så att eh, de förlorar det som kanske är det viktigaste av allting. Sin trovärdighet. Det är till snart ingen människa som tror på dessa, eh, dessa människor. Clinton var det förut och nu är det Biden. De framstår ju ja som pajasar. Mm. Vi lämnar USA och går tillbaka till Sverige och svensk ekonomi. BNP minskar, men mindre än vad analytikerna har förväntat sig. Varför går BNP ned? Ja, det är komplicerat, men man kan väl säga att räntorna har gått upp för hushållen och räntekostnaden är en stor kostnad och då tvingas hushållen att sänka sin konsumtion, sina utgifter. Och när de sänker sina utgifter då går det naturligtvis ut över BNP. Omsättningen minskar. BNP är ju, man säger, värdet av alla varor och tjänster. Men det finns andra anledningar också. Exporten har minskat. Och sen är det också lagerinvesteringarna, det vill säga storleken på lagren. Många företag de vill inte ha för stora lager, det är kopplat till stora kostnader. Så att det finns flera orsaker. Men vad kan det här få för resultat? Ja, förhoppningsvis så kommer allt det här att leda till att inflationen går ner. Men det kommer naturligtvis leda till ökad arbetslöshet. Vi ser inte det i nuläget. För kronans värde har ju minskat. Och så man får ju inte lika mycket för kronan längre. Och vi ser ju att pengarnas värde minskar. Det ser man ju fort. Allting bara ökar och ökar i värde. Eller ökar och ökar kostnaderna. Vi betalar mer för någonting nu än vad vi gjorde för ett år sedan. Det är stor kostnad. Det är stor skillnad på kostnaden. Mm. Vi, vi, vi lämnar svensk ekonomi och går över till politiken. I tidavtalet så finns det en punkt om att alla offentligt anställda ska informera myndigheterna om de kommer i kontakt med en illegal invandrare i Sverige. Och, men det här har lett till att två partier inte är överens med varandra. Det är Sverigedemokraterna och Liberalerna som har två olika åsikter om även skolorna ska omfattas av det här. Liberalerna tycker inte det. Och Varför vill inte Liberalerna att lärarna ska följa lagen? Ja, de vill inte att människor som är här är olagligt och ofta begår brott, inte alltid naturligtvis, ska upptäckas och, och skickas ut från landet. Det är det faktiskt det handlar om. De, det är det de säger. Att en lärare inte ska rapportera när han ser ett brott. Han ska inte, det ska inte vara obligatoriskt. Det är mm. det de säger. Men, men hur ska man agera, tycker du? Jag menar, en medborgare, det ska vara hans plikt, det är hans skyldighet att rapportera när han ser ett brott. Vi ska väl inte ha ett samhälle där folk inte rapporterar. Ska vi ha en massa människor som jobbar i myndigheter i Sverige idag, som inte berättar om när han ser brott. Det liknar lite det där som var i, i dagis eller på skolan för några år sedan. Jag har själv egen erfarenhet. Man kom dit och skulle man filma på en skolavslutning, då fick man inte det. För det fanns risk för att vara papperslösa där. Och hamnade de på bild så kunde det drabba dem negativt. Är det någon som är här olagligt, då ska då, det ska rapporteras och de ska skickas hem. Lagar det till för att följas. Annars så tappar ju hela, jag menar, hela samhället rasar ihop. Om vi har politiker som sitter i riksdagen, som är liberalernas partiledare, som har den åsikten. Då faller ju hela samhället ihop. Mm. Men vad säger det här om Liberalerna? Det säger de att de är ett parti som inte bryr sig om lagarna. Och bryr man sig inte om lagarna, då bryr man sig inte om Sverige. Det är ett parti som inte överhuvudtaget ska sitta i riksdagen. De ska inte finnas till överhuvudtaget. Det är ett farligt parti. Det är ett kommunistparti. Och hur ska vi, folket, agera mot Liberalerna när de faktiskt uppmuntrar till att inte följa lagen? Vi ska inte glömma det här och vi ska lyfta fram det här och vi ska tala om för människor, rösta inte på Liberalerna. Liberalerna är inte vad man tror att de är. De skickar ut signaler om att de vill ha språktest. Det gör de bara som signalpolitik för att folk ska tro att de är någonting annat än vad de är. De är, egentligen är de kommunister och det har jag tagit upp innan. Det är bara det att de har tagit på sig ett annat namn. Men tittar man på dem i grund och botten. De är inte det minsta måna om Sverige och eh, svenskarna överhuvudtaget. Så att det är ett parti som vi verkligen ska agera kraftfullt emot. Tack för det Tobbe och tack till ni tittare. För ni tittade på det här. Gillar du det vi gör? Hjälp oss att granska finanseliten och hitta lösningarna på Sveriges problem genom att läsa våra artiklar på frihetsnytt.se eller donera en gåva via swish på 123 519 6373. Tack för ditt stöd.